Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag. Idag så har jag tänkt att vi ska göra en... Idag har jag tänkt att vi ska göra en Lykos bästsäljare av budgetprodukter. Så jag gjorde precis som jag gjorde min Sephora-video, att jag tog kategori för kategori det bästsäljande sminket och liksom sorterade på foundations och så mest sålda. Men den här gången så sållade jag och tog bara de högsta budgetalternativen. Så det ska bli skitkul att testa. En liten disclaimer: jag har smörjt in med brunt och sol för första gången sen jag fick den här reaktionen i början på april. Och jag kommer inte riktigt ihåg hur man använder spraybrun utan sol, obviously. Jag började smörja in med händerna och typ, det blev katastrof och jag får inte bort det. Men jag har i alla fall inte reagerat på den här. Det här var en helt ny brun utan sol, så att det är alltid någonting. Så jag tänker att vi får försöka att bortse ifrån mina riktigt äckliga händer. Ni skulle se mina fötter. Jag tror att det är för att jag har kört kortison på händerna och fötterna, så att de är liksom så torra så att de drar åt sig massor. Det är för att kroppen ser ändå helt okej ut, ansiktet ser ändå jämnt ut. Det är som det är. Hur som, jag tänkte att vi ska börja. Och det var ju som sagt Lykos bästsäljande makeup-produkter som vi ska testa idag. Och är du ny på min kanal, välkommen. Jag heter Sofie, jag utbildar makeupartist. Utbildar andra eller blir makeupartist på min makeuputbildning.se. Länkar nedanför om det är så att du vill utbilda dig till makeupartist. Jag har ju varit lite dålig med att uppdatera den här kanalen och det beror på att jag är sönderstressad. Jag gör mina sluttentor i skolan. Jag jobbar extra på akuten som vårdadministratör. Alltså jag gör bara så mycket saker och just nu är jag fruktansvärt trött. Som beror på lite andra grejer som vi ska prata om lite senare. Men det är därför jag inte har laddat upp. Jag har liksom bara skjutit i det. Och det här är den sista veckan med skola. Sen går jag på sommarlov. Så då jobbar jag bara lite grann. Och då tänker jag att det kanske kan funka. Hur som, vi ska dyka in i primern. Och det här trippelsättet var det som var bästsäljande inom primersektionen. Det här är från Ordinary. Det här är liksom, man får tre stycken produkter för 2,59 eller något sånt här. Vilket är ett väldigt bra pris. Du får en koffein solution 5%, hyaluronsyra och en high spreadability fluid primer. Aha, det här är liksom för ögonområdet. Det här är en fuktformula och det här är en primer. Jag tänker väl att jag kör väl alla tre stegen här. Och det här är koffein solutionen. Det här är, jag är ju väldigt försiktig med sånt här för att jag får lätt reaktioner. Men det här är bara koffein. Luktar absolut ingenting. Och jag tar väl typ två små droppar, masserar in och masserar runt ögonen, så får vi se om det här är någonting jag reagerar på. Det här är ett höglösligt koffein och grönt teserum. Det minskar och reducerar synligheten av pigmentfläckar kring ögonen. Det minskar även påsar under ögonen. Du masserar in en liten mängd i ögonkonturen varje morgon och varje kväll. Absorberas väldigt snabbt. Sen då, vi går väl vidare med hyaluronsyran tänker jag. Tänker att vi lägger den innan den här primern då, så blir det som ett tresteg. Och den här ser ut att vara lite rinnigare. Ja, den är ganska sega i formulan. Den här lägger vi väl i resten av ansiktet då, tänker jag. Det här är ett serum med hyaluronsyra och vitamin B5. Det är en fuktgivande formula. Den här appliceras över ansiktet morgon och kväll innan dag- och nattkräm. Den här är också oparfumerad och främjar återfuktningen och reparationen i huden. Den här blir lite kladdig. Det är ju skitbra innan primer, den kan jag lägga innan foundation om man bara vill köra det. Okej, sista steget. Det här är en High Spreadability Fluid Primer med följsamma silikoner. Det är en lätt primer som jämnar ut hudytan och underlättar appliceringen av foundation. Den är oparfumerad. Den används som ett sista steg i din hudvårdsrutin som makeup primer. Den främjar att makeupen håller längre och ger återfuktning till huden. Jag är ju lite sådär när det kommer till silikoner. Alltså jag gillar ju inte så här silikoniga primers. Så vi får se hur den här är. Den kanske är bättre än vad jag tror. Nej, men kanske ändå. Okej. Det här är en sån här Smashbox original primer. Riktigt silikonig och så här porminimerande. Och det är inte min favorit. Men det behöver inte vara en dålig sak faktiskt. För att den här är inte så porminimerande. Ser ni, den liksom, den blurrar inte ut på samma sätt. Eller den kanske ser, gör att det ser lite matt ut. Jag vet inte. Ja, hur som, vi får se. Jag har ju valt en väldigt lätt foundation. Jag
väljer ju foundation som jag inte har testat förut. Eller produkter överlag som jag inte har testat förut. Och den produkten som jag inte har kört, det är Lumines Natural Glow Foundation. Och jag valde färgen tan för att jag hade planerat att jag skulle vara brun på solad. Jag tänker att vi kör med en vanlig foundationborste som jag brukar göra. En vanlig Smashbox Blurring. Då får vi se. Det är en flytande foundation med SPF 20. Den är ultralätt som luft på huden. För det är en perfekt bare skin finish och ett naturligt lit from within lystergivande resultat. Den här har två pluppar i täckningen. Jag tycker ju att det är ganska skönt att brunta sol. Det är för att mycket så här rodnader och plitor försvinner. I och med att brunta solen ofta neutraliserar lite av färgerna i det här röda som man kan få. Och sen speciellt här kring min lilla mini rosacea kind. Så då tycker jag också att det dämpar lite och då kommer man undan med de här lätta foundationsen. Men jag brukar lägga en större mängd här i mitten av ansiktet, jag brukar bli lite röd. Och sen arbetar jag ut det som är liksom kvar både på borsten och på kinden utåt, ut mot kanten. Och den här ser jag oxidera lite grann, vilket är till min fördel i alla fall. Så där, jag har ett supertunt lager foundation som ni ser. Man kan ju liksom se de här fläckarna som jag har på vissa ställen, så här hallonmärken och sånt igenom. Ursäkta min frisyr här. Jag sa det i en annan video som jag spelade in som jag inte har redigerat den. Och jag tappade ju alla mina extensions igen då. Efter första gången. Och nu har jag fått ny tejp och satt i de här själv. Men jag måste ju ha hjälp med liksom nacken och baksidan på huvudet. Så jag har satt i extensionen på sidorna fram ensam, eller själv. Och nu väntar jag på att min syrra ska hjälpa mig med det andra. Så att det är därför jag ser lite lustig ut. Jag ser sjukt skum ut när jag har utsläppt hår. Men hur som, jag tänker att vi ignorerar det faktumet idag. Vi ska gå vidare och foundation är vi klara med. Concealer är det vi ska gå vidare med. Och jag har faktiskt aldrig testat. Jag har säkert testat Maybelline Fit Me på någon annan. Men jag har inte testat den på mig själv. Och det här är ju en extremt populär concealer. Och jag har fått fram att den här ska vara ganska lik NARS Radiance concealer. Men jag vet inte. Jag har inte hunnit testa NARS Radiance än. Och det här är i alla fall färgen 10. Oj, den här var lite mörk hörni. Behöver inte ha jätteuppljusade underlights idag. Jag ska bara till IKEA och hämta lite luckor. Det har jag också. Jag som sagt kommer redigera den här videon innan jag redigerar två andra som jag redan spelade in förra veckan. Men inte har hunnit redigera än. Och då berättar jag. Ni kommer få se lite mer och höra lite mer om våran tvättstugrenovering. Idag är väl sista dagen hoppas jag som vi ska hålla på med det där stavtyget. Idag ska jag vara till IKEA och hämta dörrarna. Men jag har ju beställt så att jag ska hämta upp det typ som en liten instaboxlåda har de kommit med. Den här färgen var ju inte superbra. Den var lite väl mörk. Jag börjar med att öppna pudret här. Och det bästsäljande pudret som jag inte har testat. Det är Revolution Translucent Baking Powder. Och jag är lite skeptisk till det här. Eller jag är inte skeptisk. Jag tror det här är säkert jättebra. Men jag är lite lur om att det här kommer att göra att jag blir helt vit nyligen. Så jag vet inte hur vi ska gå vidare. Jag tänker att jag tar en liten Linda Hallberg borste. Och så har jag tagit ut lite i locket här. Och bara masserar in i borsten och så går in under ögonen bara. Jag tar nog faktiskt lite på de områdena där jag ska lägga lite bronzer och sådär. Åh jävlar vad det kommer ut mycket, nej. Och den här har liksom som en liten gul tint. Och det gör väl också att den kanske inte blir kritvit. Det är ingenting som blir uppljusande IRL i alla fall. För många gånger ibland så kan jag känna att på kamera och under lamporna så ser det, oj. Verkligen ut som att jag har ljusat upp min hudton med 3 nyanser. Det här blir superbra. Det känns väldigt skönt på huden i alla fall. Jättefint puder. Och jag ser som sagt lite ljus ut på viewfinden, men jag ser inte så ljus ut IRL. Bronsen då, som var den bäst säljande. Det var en väldigt mörk brons, jag ser. Nummer 03, back to bronze. Men det kanske bara är färgen som heter så, för de har nog haft de här förut. Det är i alla fall L'Oreal's Bronze to Paradise. 84% naturliga ingredienser i den här badboyen. Den går ju faktiskt att bygga upp och den
syns hon lite mer IRL än vad den gör på kamera. Det blir liksom som en ganska lätt shading bara. Men den är väldigt fin. Så det är inte så att den är dålig på något sätt. Men det känns inte som att det kommer upp så mycket på min borste. Men jag tror som sagt att jag är nybrun och ansolad här. Ja, men den här var fin. Det här är en highlighter som jag faktiskt har testat brut, men i en annan färg. När du väl kommer till highlighters, alltså jag har typ testat alla highlighters som finns på hela Lyko. I alla fall budgeterna som låg innan den här. Den här låg långt ner på listan, alltså typ långt ner. Det här är i alla fall Milani's Power Up Highlighting Duo. Det är cream och puder och jag tycker den här är jättebra, den som jag har. Den här sidan är ett puder. Och det här är en kräm som man kan liksom dubbellayra dem. Och de här är asfina. Jag kommer att bara köra pudret just nu. För att jag har ju redan satt ner ansiktet. Så jag tänker att jag håller inte på sorvar. Och det här är alltså färgen Power Up nummer 120. Och det är den näst ljusaste. Den ljusaste är väldigt rosa. Så, alltså wow. Nej men gud, ingen fokus. De kan inte fokusera på min vackerhet av den här highlighten. Shit vad fin. Alltså jag gillar den verkligen. Och jag gillar verkligen finishen på den här. Jag kan säga att den blir väldigt väldigt intensiv när man har båda. Och när man kanske tar en lite mer kompakt borste. Och jag slår ju av borsten. Ser ni? Alltså den går verkligen att bygga. Jag gillar verkligen Milani's nya highlighters. De är grymma. Det här är ett rouge som jag aldrig testat. Jag har aldrig testat Lykos eget märke. Det här är deras Blushed Compact Powder. Och jag tog färgen 03. För det här var ett billigt rouge. Kostade 99 spänn. Det låg väldigt högt upp på listan. Det här är nummer 03. Den såg väldigt ljus ut. IRL. Såg väldigt mörk ut på bild. Så det var därför jag tog den. Men det gör ju absolut ingenting. Jag tänker att jag har en liten Morphe-borste här som jag brukar gilla till rouge. Det här, åh. Och som sagt, alltså som sagt, jag är ganska brun just nu. Så att vissa av de här produkterna kommer ju se lite annorlunda ut på en ljusare hy. Och jag köper ofta multiprodukter, alltså produkter som jag tror att jag kan ha både när jag är mörk och ljus. Och det som händer när jag är mörkare är att produkterna, de blir inte lika in your face. De blir ljusare på. När jag sen är ljus, då blir de ju lite mer true to color. Alltså att de blir lite mer åt det här hållet. Nu syns det ju knappt på mina kinder. En C2-fas. Åh oh, nej, vad synd, ni ser inte. Men det är typ en trefas setting spray från L'Oreal. Jag vet inte om det är någon av er som har koll på om jag har testat den här. Så hojta till, för jag vet faktiskt inte om jag har gjort det. Det här är i alla fall Shake and Glow Spray Illuminator från L'Oreal. Det är en 24 timmars återfuktande setting spray. Okej, hur är misten? Ja, men den här var bra. Nej, men den här gav lite glow. Ursäkta. För att ni fick mitt nylle rakt i ert nylle. Den här kändes väldigt härlig. Den har satt ner allting. Jag är inte kladdig. Men ser ni att jag ser extremt lystig ut? Tyckte den här var jättefin. Wow. Min bas är fucking flawless. Det här kändes skitnice. Det jag har att göra nu, det är ju faktiskt läpparna. Och brynen kommer ju på att jag inte har köpt några produkter till. Därför att bryn och typ mascara. Det är ingenting som jag brukar testa så mycket på den här kanalen, för jag tycker att det är ganska tråkigt. By the way, jag har faktiskt en tröja på mig. Jag brukar alltid se ut som att jag är naken. Men, hur som? Ska vi köra ögon, eller ska jag göra ögonbrynen lite snabbt off cam? Och så gör vi ögonen snart. Jag tror faktiskt det. Jag tycker att det är lättare att göra ögonen efter att man har gjort ögonbrynen. För då, jag lägger nog på lite ögonskuggsbas också. Vi får se vilken det blir. För det hade jag glömt att köpa med tyvärr. Men alldeles strax tillbaka. Yes, då var jag tillbaka med lite bryn och lite, ja vad heter det, ögonskuggsbas. Bra, hur som, vi ska gå in på ögonskugg. Och det här var faktiskt den mest sålda ögonskuggspaletten ifrån budgetkategorin. Och det här är Revolutions Forever Flawless i färgen, eller ja, färgen blir det väl Allure. Och jag tycker den här är superfin. Det här är verkligen en sån palett som går att använda varje dag, hela tiden, till jobbet, till skolan. Och den har massa fina såna här duochrome metalliska färger. Gud, den där kör vi nog idag va? Den kändes nice.
den som heter Fever. Sen har vi den här som är typ lite såhär grön duochrom. Det kanske vi ska göra som en liten ovanpå, jag vet inte. Gudars, nu blir det svårt. Jag ska som sagt bara iväg till IKEA. Så ja, ja, varför inte, vi kanske ska gå all in ändå. Har en blending brush i alla fall ifrån Flair, det är deras 302 rounded blending. Och jag kommer nog köra lite mer åt det här hållet idag. Så jag går in med färgen Chador och lägger den i globlinjen. Eller ska jag gå in med den där, Sweethearts kanske förresten. Vi tar den där som heter Sweethearts, för den tyckte jag var fin. Lägger den i globlinjen. Och jag tänkte ju vara så originell och göra en halo eye, så jag går hela vägen in och hela vägen ut. Och vi vill ha en rund form när vi gör en halo eye. Jag tänker inte att vi ska vara så komplicerade. Jag kommer ta lite mer packningsbar pensel och gå in med den där färgen Risky. Och lägga inre och yttre ögonbrånet. Vad är vrånet? Ögonbrån. Ögonbrån. Vi tar den här färgen som heter Chador, den jag tänkte gå in med i början, på en liten, gud jag har inga rena penslar, alla är typ turkosa efter min förra Sephora video. Men vi tar den här, det här är en 303 small crease blending, så det här är en liten blending brush. Och så tar vi den här Chador och blandar ut Risky färgen med här. Så, supertjusigt. Kommer att gå in med fingret, jag tror inte att det behövs någonting annat, och bara lägga den här i mitten av locket. Jag kommer gå in med färgen Magnetic, den där, och se om det går att lägga i mitten för att ljusa upp lite. För just nu är allting lite för mycket samma färg för min del. Den här blev lite mer krämfärgad, ja. Ja, men det där blir bra. Det blir lite mer dimension, tänker jag. Nej, det blev jättefint. Då är frågan, hörni. Det går att lämna det så här, men ursäkta att jag håller på här. Jag tänker att jag ska lägga någonting ner i vattenlinjen. Vi är så tråkiga att vi tar Isadora Perfect Contour Kajal, den här vattenpasta, och lägger. Så vi tar den där som heter Risky och bara drar under för att trycka dit den här. Ta den här lilla penseln igen och så går jag in med färgen Chador, den som vi blandade ut den här färgen med sist, och blandar ut igen. Det sista vi ska göra med ögonen är faktiskt lite mascara. Så jag... Vart har vi dig då, Maybelline? Nej, men här har vi. Här har vi Sky High. Jag gillar inte den här. Men det är den mest sålda mascaran. Så vi kör väl bra. Alltså den här gör verkligen ingenting för mina fransar. Det är det som jag stör mig på. Plus att jag har för mig att den här smetade som fasen, även om det är en vattenfasta. Jag brukar ju bara ha vattenresistent annars. Den blir inte dålig, men den blir inte så här revolutionerande som jag tänker att den ska vara i och med hypen. Hur som, det vi har kvar innan vi är klara, det är läppar. Och vi har tre stycken läppprodukter. En läpppenna, ett liquid lipstick och ett läppglans. Och läpppennan är bästsäljande från Makeup Store. Det är deras vanliga matta läpppenna i färgen Wedding Night. Undrar om den här var så lik min läppfärg att den liksom inte syns. Nästa produkt i alla fall. Vi går in med den här. Det är en ny produkt och det är från Indie Beauty. Och det är deras Ingrien. Deras nya liquid lipstick i färgen Noni. Det blev faktiskt en väldigt fin kombo. Det här var en väldigt fin typ bröllopsmakeup. Så här hade jag nog velat ha mitt bröllopssmink. Jag kommer bara låta den torka lite. Och det är ju lite kontraproduktivt. Det är jättefint med matta läppar, men jag ville verkligen testa. Det var så länge sedan jag köpte en ny färg här, så jag blev jättetaggad. Och det här är
NYX Buttergloss i färgen Fortune Cookie som jag inte hade. Och det här är ju en väldigt, väldigt ljus beige. Det här var det mest sålda läppglanset. Men wow för den här läppkombon ändå. Det enda jag inte gillar är att se ni liquid lipsticket här inne. Not so fresh. Okej hörni, jag ska zooma ut er lite. Det känns som att vi sitter, oj väldigt nära. Nej men gud, ser ni hur det har runnit här? Stackars mig och mina ögon alltså. Då hörni, då kör vi en snabb liten recap och tar bort de där hemska händerna ur bild. Alltså jag är sjukt nöjd med den här makeupen. Jag känner mig superfräsch. Det enda som inte känns fräsch med min kropp är mina jävla händer och mina fötter. Och sen har jag börjat flaga på ryggen för att jag brände mig när jag var ute och livet är bara fucking katastrof. Hur som, jag tänkte att vi ska göra en snabb liten recap. Och jag är overall väldigt nöjd med den här looken. Vad tycker ni? Känns den ok? Känns den som att det här är en massa budgetprodukter? Det gör det inte va? Jag tänker att vi kör lite snabbt igenom allting. Och det enda jag typ inte var jätteförtjust i, det var väl den här high spread primern. Jag gillade verkligen den här koffeingrejen till under ögat. Den kändes som att den absorberades väldigt snabbt och ja, men alltså, jag tror att den kommer ge effekt under en längre tid. Jag kommer även fortsätta använda den här hyaluronsyra serumet under min dag- och nattkräm, för att just nu är jag väldigt torr. Jag sminkar mig inte så ofta, så därför så smörjer jag mig heller inte så ofta. Men det här är en primer för dig som gillar den här silikonbaserade primern. Men jag kan känna ibland att mina porer blir väldigt igentäppta av dem. Nu, däremot, så är det inget problem med att det här liksom makeupen flyter iväg eller så. Så att det här är ingen dålig primer. Det var det där att vi gillar alla olika. Det är så att du gillar den här silikonbaserade primern, kör. Därför att du får den ändå på köpet. Men jag tycker att det här kitet är värt att köpa bara för de andra två produkterna. Foundationen gillar jag väldigt, väldigt, väldigt mycket. Jag är ju extremt inne i lätta foundations. I min senaste video som jag la upp så testade jag ju MAC Face & Body. Och den har ju jag använt flitigt som tusan. Jag använder även, nu ska vi se, Skin Illusion från Clarins. Den är också väldigt lätt men lite mattare. Det här gav lite mer den här Natural Glow finishen som den heter. Det här är Luminous Natural Glow Fluid Foundation. Jag har färgen tan. De är inte så mörka som ni ser. Alltså, jag känner väl att jag är väldigt bra matchad IRL. Jag ser lite ljusare ut i nyllet än vad jag är på kroppen just i och med lamporna. Men IRL så ser det väldigt bra ut. Och som ni ser här så har jag två små R från två finnar jag glömde. Och de syns ju lite igenom. Men det gör inte mig speciellt mycket. Pudret kommer jag fortsätta använda. Det tyckte jag var skitbra. Du får ganska mycket produkt för pengarna. Det är cruelty free, veganskt. Det är ett baking powder egentligen. Så att jag antar att det här ska vara anpassat. Alltså väl anpassat för att inte se flashbacket ut. Och det är kanske därför jag inte uppfattar att jag blev så himla mycket ljusare. Jag tycker att det var väldigt lätt på huden. Den satte ner produkten väldigt bra. De som var under, det var ingenting som liksom blev orange eller att det blev en konstig färg som vissa puder kan ge. Jag tycker att det känns som att jag är nersatt men det känns inte som att jag är kaka i ansiktet. Och det gillar jag. Concealern var lite för mörk. Jag hade väl behövt kanske femman oavsett om jag har brunt och solat eller inte. Men den här Maybelline Fit Me, den känns väldigt lätt. Den har täckt. Men jag är väl en person som inte har super mycket mörka ringar. Jag sover ju väldigt konstigt i och med att jag först har gått på kortisonkur i flera år och nu är extremt trött av andra anledningar. Jag sover typ 12 timmar i sträck. Så jag får ju min sömn just nu. Men jag känner inte att den har lagt sig i fina linjer, jag känner inte att det är någonting som är kakigt, utan den här var jättebra. Jag förstår verkligen hypen och jag förstår att det är en bästsäljande produkt. Bronsen, lite mesig i färgen om du är mörkare än vad jag är i undertonen. Den, alltså ni ser ju att den har bronsat upp mig. Det är inte så här att den inte är bronsig. Men jag är ju ganska van att friska på bronsen va. Så jag gillar ju när man ser extrembronsig ut. Och jag tycker att det sitter bättre under dagen. För att huden äter ju ofta upp lite produkt. Men som sagt, den här kommer jag lätt kunna ha när jag har tappat min bruntansol på typ om 2 dagar. Så det är absolut ingenting negativt med det. Highlighten, fucking gudsgåva till folket. Den här är fenomenal. Älskar den. Tycker den är skitbra. Alla bör spana in den. Det finns en ljusare nyans. Den är lite rosa i undertonen. Den här är ju mer koppig guldig. Och ni men alltså, den är
fenomenal, den är jättefin. Jag gillar Milani överlag, alltså väldigt, väldigt mycket. Jag gjorde den typ full face Milani för inte alls så länge, eller alls så länge sedan, det var länge sedan. Men jag var väldigt nöjd med alla produkter i princip. Den här rouget ifrån Lyko förstår jag också en bästsäljare. Det var väldigt lätt, det är liksom glowigt fast det är matt. Det ger en jättefin färg. Och som sagt, det här är lite ljus på mig. Men det var lite svårt att uppskatta. Det finns mörkare färger med. Men det här kommer vara jättefint när jag ljusar också. Setting sprayen. Alltså jag är osäker på om jag har testat den här tidigare. Det kan vara så att det ligger den likadan. Men det gör inte så mycket. För jag tyckte den här var jättebra. Den blev inte kladdig. Misten var superbra. Den luktade fräsch men inte för mycket. Den luktade lite typ som Ida Weiss här blomschampo. Som jag tycker luktar så gott. Och men jag tyckte bara att den satte ner allting. Och det känns inte som att jag är kladdig. Fast jag ser glowy och lystrig ut. Och det blir liksom inte för mycket. Det man ska tänka på är att den här är tvåfas. Och jag ser att det är oljedroppar i. Så att sprayer du för mycket så kan det ta bort foundationen. Kanske. Alltså jag antar att det gör det eftersom det är olja i. Men var bara försiktiga. Spraya inte för mycket. Och jag gick ändå in med ganska mycket. Så att det bör vara lurre. Ögonskuggspaletten. Ni ser ju hur fina mina ögonlock är. Jag gillar verkligen Revolutions paletter. Jag har massor av dem. Och jag tycker, alltså, när jag rensade ut paletter för att sälja. Sånt som jag typ har använt en gång. Eller bara swatchat eller sådär. Då har jag faktiskt sparat alla Revolution paletter. Jag har nog inte sålt en enda. Däremot så sålde jag Natasha Denona. Jag sålde såhär super high end grejer. Som jag inte alls var nöjd med. Men Revolution har aldrig failat mig, om vi säger så. Så att den här kan jag verkligen rekommendera. Superfina färger. De här är ju grymma metalliska. Och sen har du ju de här metalliska med. Den där var fin. Jag gillar så här djupa, typ bruna metalliska färger. För det är så himla lätt att bara lägga en ljusare färg i globlinjen. Dra över den här metalliska och call it a day. Den här fortfarande gillar verkligen inte alls. Vi får se hur den sitter under dagen. Jag kan skriva det i informationsrutan om jag kommer ihåg det. Men jag, alltså, nej. Jag förstår inte hypen. Det där är en sak som jag inte förstår hypen på. Läppkombon. Skitfin. Alltså verkligen skitfin. Den här såg väldigt ljus ut. Men jag fläskade på. Jag klippte säkert bort ganska mycket av när jag tog bort mycket produkt. Men jag råkade fläska på ganska mycket. När den väl har torkat ner så ser den väldigt fin ut. Och det var därför jag köpte en lite mörkare läpphenna. Jag har inte testat makeup torch läpphenna förr. Den var bra, väldigt krämig. Men jag tror att det är en sån som går bort lätt. Så att det är därför jag la ett liquid lipstick över. Men jag hade velat ha en lite mörkare färg av de här faktiskt. Men den här var superfin. Och Nyxen, den här var också jättefin. Tänk den liksom på ett ganska mörkt beige läppstift. Det kommer bli skitsnyggt. Älskade den här läppkombon. Är ute efter nudeläpp. Det var någon som skrev till mig häromdagen och frågade efter en bra nudeläppkombo. Den här är budget. Bara köp alla tre. Skitbilligt. På ögonbrynen hade jag min vanliga kombo. Det var Linda Hallberg. Så den här i taupe och sen den här i dark brown. Och jag har faktiskt börjat använda pendelen som jag har sagt att jag inte gillar tidigare. Men jag tycker att den förlirar ganska bra. Och just nu så är mina ögonbryn lite lost cause. Alltså de har ju vuxit ut igen och jag inte riktigt vet hur jag vill ha dem. Så att det får bli lite som det blir. Jag är inte superbrydd ändå. Sådär då. Jag ser att mitt batteri har tagit slut. Och den kommer väl kutta mig när som helst. Så jag hoppas att jag inte säger hej då till er. Men nu ska det väl förhoppningsvis rulla på igen med videos. Jag har spelat in några som är förinspelade. Så att det jag ska göra nu är bara redigera dem faktiskt. Och det hoppas jag väl ska gå ganska snabbt. Så att se fram emot en sommar med mig i alla fall. Jag hoppas verkligen att ni gillar dagens video. Glöm inte att prenumerera, gilla, ni vet, dela. Ja, gör vad ni vill. Hoppas verkligen att ni har gillat den i alla fall. Och så syns vi och hörs i nästa. Så får ni ha världens bästa dag ikväll eller natt eller morgon. Eller när ni ser det här. Ha det bra. Hejdå!